Nyligen framröstad som Sveriges bästa åkare befinner sig 22-åriga Hampus Mosesson i Åre. Skadad. En skada som hindrat honom från att delta både i X Games och European Open. Det var på nyårsafton i parken i Åre i Rökullen. Så skulle jag och Jakob gappa ett flat down rail. Hoppa över platten liksom på räcket. Så sa jag åt honom att visa mig hur mycket fart jag behövde. Liksom, för jag hade aldrig åkt där förr. Så ja, droppade vi in ganska nära varandra, typ 1,5 meter. Så är det en skidåkare som alltid snakar i parken i Åre som snakade mig då förstås liksom, och saktade ner min fart, och så såg jag inte riktigt railet, så fick jag tåhugg på räcket och gjorde Superman ut och landade på låret. Så jag vet inte, det är väl en lårkaka egentligen, men kanske värsta sorten, jag vet inte. Nej, 18-19 dagar har gått på kryckor. Men det är ganska tråkigt att gå på kryckor faktiskt. När man vet att man kan vara ute och filma och fota. Åka snowboard. Att fota och filma är den absolut viktigaste delen för snowboardproffs som Hampus. Man kan lägga ner en hel säsongs arbete bara för att få 3 bra minuter i en film. I år har Hampus tillsammans med kompisen Jakob Willemsson fått chansen att filma med amerikanska Robot Food. Ett bolag som av många anses vara det främsta. Det är jävligt kul att de vill att man ska filma med dem. Liksom. Det är typ det bästa som kunde hända, för det är verkligen det jag alltid vill filma med. Så jag såg första filmen. Så, och när Jakob är med också, liksom, då kommer det bli helt underbart. För det är det jag alltid har drömt om. Liksom, för när man var liten unge och kollade på snowboardfilmerna, det var ju de man såg upp till. Det var ju de som var the shit. Liksom. Det känns inte att jag är snowboardproffs. Liksom. Jag tänker inte det, för jag har så mycket kvar att lära. Alla har så mycket kvar att lära. Liksom. Du kan aldrig bli fullärd. Så jag känner mig fortfarande som när jag var. Ja, gick på gymnasiet liksom, ungefär. Jag är född i Lund. Och där bodde jag tills jag var 6 år. Sen flyttade jag upp till Tärnaby. Och ja, sen dess har jag bott i Tärnaby. Eller jag bott där tills jag började gymnasiet. Sen flyttade jag till Malung. Och gick gymnasiet där 3 år. Och sen har jag varit på fri fot efter det. Och det är väl efter gymnasiet jag började se det som ett jobb. Snowboard. Man är lika peppad som när man precis började åka. Liksom. Varje gång jag kliver på brädan. Det är alltid lika kul. Det kan ju vara tråkigt, men det blir alltid kul. Liksom. Alltså, man kan ju vara misspepp på morgonen, men sen när man väl har åkt några åk och kommit in i lite värme och så där, liksom, så det är sjukt skoj. Det finns alltid något i åket som gör att dagen blir värd. Liksom. Det kan vara en liten jävla snöklump som du gibbar på varje åk som är så jävla kul, för det, du har inte kört någon sån på länge eller något som gör att dagen blir helt perfekt. Tror att de tycker att jag är blyg, de flesta? Eller de som, ja, de jag träffar liksom och skakar hand med och så tycker väl att jag är blyg liksom, men sånt annat folk tycker väl säkert att jag är kaxig eftersom jag är rätt tyst ibland. Och när jag pratar så kanske jag har ganska kaxig attityd, men jag är rätt snäll människa faktiskt. Är det blyg? Ja, jag är folkskräck liksom, lite grann. Jag tycker det är sjukt jobbigt att ja, gå upp på prispallen eller vad som helst. Det är det värsta som finns liksom. Scenskräck har jag. Livet som proffs har sina sidor. Med över 200 resdagar per år kan det vara svårt att hitta en fast punkt i tillvaron. Bor på hotell och bor hos kompisar. Det är jävligt segt tycker jag. Jag tycker man känner som man utnyttjar alla kompisar så jävligt. Liksom. Så till sommaren tänkte jag köpa lägenhet i Östersund. Det är bra nära året. Eftersom jag
ändå har levt större delen av mitt liv i Tärnaby liksom, och där finns det berg. Så det är inget jag riktigt har tänkt på eftersom jag har inte flyttat upp från... Jag har i och för sig flyttat upp från södra Skåne, men liksom inte sen jag var gammal. Jag tror att jag måste vara där det är berg liksom. Jag måste ha något kullar runt omkring mig för att jag ska kunna leva. Så jag vet inte om det bara är en del av mitt liv liksom. Det måste finnas där.